Ja, Erik, en bra svensk insats mot Belgien räckte inte till. Berätta lite grann kort om känslorna igår och vad ni gjorde efter matchen igår. Nej, känslorna var ju självklart stor besvikelse när vi inte lyckades nå det resultat som vi önskade då. Vi hade ju ambitionen att vinna matchen så att vi skulle kunna gå vidare då. Och vi gör en väldigt bra insats tycker jag. Vi ger nummer två i världen en riktigt bra insats. Vi har de chanser som ska till för att kunna straffa dem. Men tyvärr räckte inte det till. Så det är klart att det var en stor besvikelse. Och vad gjorde ni igår? Du berättade om deras känslosamma tal från spelarna. Ja, men det blir ju självklart då. Vi hade tre stora spelare som har beslutat att de ska sluta. I Zlatan, i Kim, i Isak. Så de hade några fina tal igår. Mackan som också slutar hade också ett väldigt fint snack, så det är klart att det var mycket känslor igår. Till skillnad mot för Lars Lagerbäck så har du fått Zlatan Ibrahimovic att blomma ut rejält i landslaget. Han har slagit målrekord och sådär. Berätta lite grann om er relation och hur du skulle beskriva honom som spelare. Nej, jag menar, jag är stolt att ha fått jobba ihop med Sveriges bästa fotbollsspelare genom tiderna. Jag är stolt att han har fått den framgång han har haft på landslaget under mitt tid och fått den också, ska vi säga, den kärleken och den ja, jag tappar orden här, jag är trött i huvudet här, ska jag säga, den uppskattning som han förtjänar under de här åren. Jag är glad att få sett hans utveckling som ledare under min tid när jag gjorde honom som kapten också. Så att, det känns riktigt bra. Vad gör Erik Hamrén nu? Ja, jag ska försöka hämta mig efter det här. Besvikelsen är ju stor. Det kommer ta en stund. Så sen får vi se vad det blir. Berätta om en del erbjudanden. Du har fått det gått en del rykten om att Malmö har varit i kontakt med dig. Stämmer det här? Nej, det stämmer inte. Tack Erik. Tack.